varmt välkomna till ännu ett avsnitt av Jakt i Jakt. Jag och Simon är här. Jajamän. Hej. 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 Det är sommar. Vad gör man då? Jo, man tränar. Man tränar sig själv, man tränar hunden och så vidare. Det är lite för varmt idag för att träna med hunden så man får köra korta pass. Men vi är på Almunge. Här har vi lite olika häng. Vildsvinshäng 1, 2, 3. Vi har björn, vi har älg, vi har dovkron. Så det finns mycket att träna på här. Det finns också, men jag vet inte om det är aktivt längre, ett gryt, alltså som en sorts grävlingsträningsgryt. Tjofräs häng där. Men det ska vi inte göra av. Min hund i alla fall är för stor för det. Dina kanske skulle, men du vill inte ha dem på gryt, va? Nej, alltså Donja ska väl meriteras på det. Så hon har varit och tränat en gång. Men sen ska jag inte använda dem till det. Okay. Ovanmark kör vi. Ja, det är i alla fall Hickmikro som bjuder in till ett heldagsevent här med lite viltmat. Vi ska träna på att skjuta med termiska sikten. Vi ska kolla på massa olika optiska prylar. Och vi ska träna hundarna i hängnet. Ja, det är typ planen. Ja. Vi börjar min vana trogen med någonting att äta. Nu blir det lunch. Vildsvinskorv med rökt majo, ketchup och rostad lök. Och i den här vildsvinskorven så har han då 65% vildsvin och då är det bara hals, bog och lägg. Sen är det lite vanlig rökt grissida och massa fett. Och chili och vitlök. Nu har vi käkat lite lunch. Nu ska vi panga lite med, först blir det lite så här någon sorts actionstig, eller vad kallar den för? Ja, men det var någon typ av action. Någon typ av actionstig. Kommandorullningar och sånt där. Ja, rulla sig ner i myrstack. Ja. Skjut eldgivning genom myrstack. Tror du det? Nej, tror jag inte. Nej, men först lite actionstig med en termisk kikarsikte på. Och sen blir det någon sorts plinkeliplonk där borta på en lite fastare mål och sådär. Ja. Det var några år där borta här. Ja. 30.06. Alltid kul när det smäller. Ja, men det är det. Det kommer vara 3 olika mål. Så det kommer vara 2 skjutpositioner, 2 skott vid den här positionen och 2 skott vid nästa position. Hur ni gör säkerhetsmässigt väljer ni själva om ni vill spänna av eller om ni vill låta slutstycket vara öppet. Gör ni som ni vill. Det kommer vara på skott, så vi kommer börja med vildsvinet. Sen på skottet kommer björnen presenteras för att man inte ska bara kunna vrida utan du får ändå fundera lite vart han tog vägen. Och det här kommer ju skjutas då med termiskt givetvis. Ja. Så det är lite spännande. Ja, det blir skoj. Ja. Okej, ja. Det känns helt normalt att hålla kvar bössan så här. Och bara, ja, okej. Ska jag börja eller? Ja. Ja. Så. Björn. Ta vägen där. Nu uppåt och så följer du stigen. Bra gjort! Dödad! Den satt. Rätt i nyllet. Men alltså, hur tycker du med just den termiska bilden när du skjuter på? Så? Ja, men det funkar förvånansvärt bra måste jag säga. Med tanke på att ingen av de här grejerna är ju varma egentligen. Nej. Men man ser ju aluminiumkorset. Ja. Sen, och det har ju inte... Alltså det är ett problem med alla den här typen av produkter. Precis när första målet kom upp där borta, då kalibrerade den sensorn så det var freeze frame. Ja, så här som man bara, och så kommer det liksom. Men det gör ju alla de här så att det är inget, har ju inte riktigt med märket så att säga att göra. Men det här var ju skoj. Som sagt, det är alltid kul när det smäller. Det är det. Ja. Det är det. Bra skytte. Tackar. Det var inget att orda om. Det kommer bli varmare då, känner jag. Vinklar du in dem? Ibland så. Bend it like Beckham. Ja, då var det min tur då. Ska vi visa Jompen hur man gör. Ja. Jajamän. Rör vi oss framåt.
Första satt bra. Den första satt kalas. Träffar du något? Ja, de här är döda. Men vi har ett eftersök där borta tror jag. På pioner? Nej. Nej. Första satt. Du är van vid sådana där grejer. Ja. Andra var lite åt vänster. Det första som räknas. Eller hur? Ja. Ja, men det gick bra. Bra, då så. Då ska vi gå och plinka lite AR. Jaha, då var det dags att plinka lite 22 då. Ja. Med ett Hick Micro Alpex. Digitalt va? Yes. Ja, men nu har vi två tavlor egentligen. Det här är digitalt så det är ju inte ett termiskt sikte. Så att här är det liksom en videobild helt enkelt, men med ljusförstärkning om man så skulle önska. Här är det mer så här, man ska få liksom lära känna siktet lite grann, testa olika menyer, pröva att skjuta in och så vidare. Ja, nu ska vi vad heter det? Sitta upp på flaket på fyrhjulingen. Och så ska vi åka på en liten vildsafari. Det finns vildsvin, det finns dov, det finns kron här va? Mm. Ja. Inte mufflon i det hänget, tror jag. Nej, just det. De är där borta. Ja. Så får du vara matansvarig. Du får mata, det är någon gammal hind som älskar att komma fram och bli klappad tydligen bakom örat. Handmata. Handmata, det är det van med. Mata hästen. Det är anläggningens äldsta djur. Är det? Ja, är det för ålder? Djur nummer 1. Och då vågar de Och då andra vågar fram. de andra komma. Gott. Gott. Ja, det var mer där. Nu ska vi väl in och försöka rasta hundarna lite kortis. Det är så jäkla varmt idag så det blir korta sessioner. Väldigt korta, Ja. men 10 max 15 minuter i stöten. Ja, men för er som inte vet varför man använder häng så är det ju mest för att kunna se hur hunden faktiskt arbetar på under kontrollerade förhållanden. Man tittar, ser, behöver en stöttning, behöver en inte stöttning. Man kan jobba med inkallning, väldigt bra i häng. Det finns många fördelar. Sen ska man ska inte jaga in en hund i häng tycker jag. Utan det är väl mer för att liksom se arbetssätt på hunden framförallt. Donja är ju ganska ung så hon är nyfiken på att se hur hon arbetar. Så det är väl därför. Så vi går och kollar. Ganska nära. Det ligger in på 1 meter och vänder ibland. Ljuvlig musik. Ståndskan. Ska vi se ifall inkallning funkar hemma. Hej kumman! Vad duktig du var! Ja, vad duktig! Trodde de inte. Nej, duktig tjej. Nej, snälla. Ja, det var varmt va? Ja, men nu är det väl Askas tur då? En liten stund i alla fall. Ja, varsågod. Ja. Det är så jävla kul att se hur hund jobbar med grisarna. Nu har vi flyttat runt och kör lite mera
i the business end, eller tvärtom snarare, bakifrån. Och det är mycket bättre, då är det inte lika stor chans att bli skadad och större chans att få lite knuff, lite fart på dem helt enkelt. Men de här grisen är väldigt vana vid hundar, så de beter sig inte riktigt som vilda. Det är därför också de har ståndskall, tänker jag. För att det har aldrig gjort i alla fall, så vitt jag vet, i det vilda. Men man hör ju också väldigt tydlig skillnad på skallet. När hon driver, då är det så här pipigt ljust skall liksom, när hon är i drev. Ja. Oj. Ja, hon har bra respekt för dem i alla fall. 200 klara, släpper vi in Boris sista hängnet. Det är lite elakare grisar här, så vi kör väst på. Får se hur det går helt enkelt. Han gick förbi björnarna här och varit lite i gasen innan. Så antingen har han taggat till eller så har han helt mentalt slut efter det. Vi får se. Vi ser om vi får dem i knät här. Ja, det där gick ju lös. Han har jagat på bra så han hittar grisarna. Så nu är väl bara inkallningen som återstår. Kolla vilken kille! Här kommer någon! Har du varit och jagat killen? Du, det här var ju kul då. Ashärlig, Ja. grym. Lite för varmt för att köra häng med hundarna i hängnet. Men vi körde bara korta stunder, så att det får man väl, det överlever de ju. Ja, men absolut. Ja, det var under kontrollerade former. Så det var... Ja. Vad tycker du? Vad är det bästa med hängnet, tycker du? Nej, men alltså det finns ju, det bästa är ju att man verkligen kan se hur hunden jobbar. Alltså det är ju under kontrollerade former. Du är ju in och tittar på hunden. Det är ju sällan du gör det i verkligheten ute i skogen. Där, det händer ibland. Men framförallt att kunna se hur hunden arbetar. Och nummer 2, att kunna jobba med inkallningen, det är ju suveränt. Hängnet är ju liksom perfekt för det. Ja, det tog en stund, för hon ville inte, jag försökte kalla in Aska, men hon kom inte förrän jag gick därifrån. Då bara, läskigt. Så att när jag stod en bit så här till 20-30 meter från och hon såg mig, då vägde hon komma in. Men så fort jag vände mig och drog, då bara, I'm out. Men det var kul. Men du, det var ju ball att testa de här skyttet också ju. Ja, skyttet var ju skitballt. Dels bössorna, men framförallt alla olika sikten och olika modeller. Både digitala och termiska och clip-ons. Och det finns ju en hel del alltså. Det finns en hel del grejer och om man skulle kunna gå bananas, man sälja ett av barnen och bilen kanske. Då, och typ njuren och leden. Och vi här på Jakt har ju testat en massa olika märken och modeller på både spotters, sikten och så vidare. Och för att liksom förenkla lite grann för er, så har vi tillsammans med Price Runner gjort en sammanställning av alla de här. Man jämför både funktioner, priser och allt det där andra. Allt det tekniska, alla priser och hela skiten. Och om du tycker att det är lite krångligt där med digitalt versus termiskt versus nattsikten och bla bla, alltså alla de här grejerna, så finns det också en artikel som man kan läsa som reder ut begreppen. Hörrni, eller hör du menar jag? Ja, det var ju skoj. Nu blir middag av viltkocken Magnus Wikström, och det blir man sällan besviken på, ska jag säga. Han är ganska hyfsad. Han är ganska hyfsat hög lägstanivå, om man säger så. De där vurrarna vi åt i korven, alltså det var ju så jävla gott alltså. Ja. Hörni, tack för att ni kollade. Knäck och bräck och sayonara och allt det där. Och Vide Viktor, här får du. Nej.